Another day, another slay. Nej men alltså, jag har inte sovit i natt. Så jag försöker vända på dygnet igen. Så jag tycker att det går ganska bra än så länge. Jag har spenderat över en timme med att spela in en fucking TikTok-video. Så ni måste gå in och kolla på den. Alltså, den kommer ju vara alltså, den kommer vara skitgammal nu. Men kolla på allihopa när ni ändå är där inne. Men alltså det här är liksom the aftermath av alltså den här jävla videon. Jag är så trött. Alltså jag håller på att liksom snubbla omkull för att jag är så trött. Men jag bara känner att jag måste hålla mig liksom vaken ett tag till. Jag kan ta typ en liten nap mitt på dagen. Det är typ mitt på dagen nu egentligen. Skål. Det är inte jättekul väder heller. Jag måste ut och lämna hemmet. Det har inte jag gjort på ett par dagar. Jag måste till affären. Och så måste jag till, eller jag hämtar ut paket. Jag har 2 paket att hämta ut. Tror jag. Jag vet inte, jag tror inte att det är fler än så. Det är ett lim som jag tänker så här. Kunde inte ni bara ha lagt det i min brevlåda? Alltså det låter helt enkelt som att det regnar, men det gör det. Gör det det? Regnar det nu? Nej. Det måste vara ventilationen som låter. Vad sa jag? Alltså mitt hår ser ju flottigt ut. Jag tvättade det i förrgår. Vad fan var jag? Jo, jag ska hämta paket. Jag måste skriva upp en lista tror jag. Alltså vilken ordning jag måste göra allting i. Vänta. Jag vill inte ta min fina to-do list. För den är till långa dagar. Så att jag tar en sån här. Vanlig papper. Okej. First. Let me take a selfie. Först. Av allt. Det jag redan har gjort är ju att spela in den här fucking videon som jag dragit på i flera dagar. Jag har ringt ett företag som jag skulle ringa. Bra, nu väntar jag bara på att de ska ringa upp. Så att jag kan lösa det här problemet. Plocka undan. Plocka undan. Mycket bra. Jag ska träna. Jag ska försöka göra benövningar. Träna. Och jag kommer inte åka till gymmet för att göra det, herregud. Nej nej, jag kommer vara här, jag kommer stå på alla fyra här hemma. Så gott det går. Och köra lite bengrejer på YouTube. Alltså jag är så ovan vid att ha BH nu. Efter att jag tränat. Aj. Affär plus hämta paket. Och då hoppas jag verkligen att de har allting på affären. Alltså dit jag ska hämta paketet tänkte jag också handla. Och sen har jag då ett till paket när jag kliver av bussen och går hit. Så jag hoppas att de har allt jag behöver på den här affären. För det blir ingen middag för oss liksom. Jag ska testa min airfryer. Har jag visat min airfryer? Jag tror inte jag har gjort det. Kom. Den är rosa. Vad trodde ni? Men alltså, prisa gudarna. Den är så fin. Rosa och guld. Det enda som suger nu är att det skär sig något jävulst med det här. Och jag är så ledsen att inte det här var rosa och guld. För rosa och guld är liksom det aesthetic som jag går på. Som jag försöker gå på. Ibland blir det rosa och silver, uppenbarligen. Men det spelar ingen roll. Den är så fin. Och jag har inte provat den. Den är jättestor. Och för jag var tvungen att köpa en sån här adapter på Kjell & Company. För jag fick en jättedålig. Jag fick en jättedålig adapter när jag beställde den. Nu har jag tappat bort mitt mobilskal också som jag hade på min telefon. Vad var det? Jo, men jag ska testa min airfryer för första gången. Så. Vad är det som låter? Jag börjar bli galen. Jag börjar bli spritt språngande fucking galen.
Jag hör saker i syne. Okej. Okay. Affären, hämta paket. Jo, men jag ska göra kyckling i min airfryer. Så vi ska äta kyckling och ris, tänkte jag. Och då har jag en hel del att handla till det. Och sen typ andra grejer också. Jag ska testa så här rosa matcha latte. Eller matcha isdricka. Ja, skitsamma. Vad ska jag göra efter det här? Oh, jag behövde inte göra det. Jo, kasta sopor. Vad ovanligt. Kasta sopor. Men jag ska tala om för er att jag har verkligen inte alls lika mycket sopor som jag brukar ha. För jag har varit så duktig och inte beställt saker. Så det har inte blivit så mycket skräp. Men nu har jag beställt lite grann. Det var faktiskt saker som jag typ behövde. Men också saker som jag absolut inte behövde. Jag vet inte vad som hände. Skitsamma. Efter kasta sopor så tror jag faktiskt inte att jag har så mycket mer som jag måste göra. Klippa videos, absolut. Men jag kanske ska spara det till imorgon. För då är hela dagen imorgon. För ikväll kommer vi lägga oss tidigt. Min kille kommer hit. Och han ska jobba imorgon. Så vi kommer lägga oss tidigt. Så att förhoppningsvis vaknar jag vid 12. Och kan gå upp och typ redigera videos. Jag borde dammsuga också, men det är typ det tråkigaste som finns. Älskar verkligen att städa. Det är det bästa jag vet. Men just att dammsuga, den biten är... Åh, den är så tråkig. Jag hade kunnat betala någon för att dammsuga. Men jag hade också varit nojig för att så här, blir det verkligen rent. Men ja, jag tror att det är det. Faktiskt. Så, då ska jag ta den här lilla lappen och lägga fram den här på bordet. Och nu är det viktiga att jag inte håller på att gå in på TikTok och ha mig. Jag blir alltid så när jag lägger upp en ny video. Att jag vill liksom gå in och kolla hela fucking tiden. Vad, hur det ser ut. Om jag har failat, om det är folk som skickar hat. Nu har jag tappat bort den här jävla proppen igen. Jag tappar alltid bort den. Varför är den genomskinlig? Nej. Nej, jag måste sätta dit den här genast. Jag tror att man har lim precis överallt. För nu hade jag tappat en sten från min älskade fucking mugg här som tog 100 år att göra. Och det ska bli så trevligt att typ så här lyssna på musik medan jag gör det här. För att jag har inte, eller jag har kunnat lyssna på musik, men fuck. Jag har inte kunnat sjunga med eftersom jag precis har fått tillbaka min röst. Så. Bra. Okej. Gud, helt desorienterad. Helt och så, desorienterad. Lite lost. Jag har också målat den här. Jag vet inte om jag visade att jag ens gjorde den. Jo, jag tror jag gjorde det. Jag måste bara hitta en liten växt och sätta i den. För nu har jag målat den brun, den var ju liksom så här från början. Så jag måste bara ha en växt och sätta i den. Så att den blir fulländad. Nej, men nu ska jag faktiskt... Där är pluppen ju. Nu ska jag ta och... Ni vill inte se när jag städade undan. Inte fan, vill ni det? Vill ni det? Nej, det vill ni inte. Skriv om ni vill det. Men jag ska så här... Ploppa in lite musik och... bara go with the flow och städa undan. Så att jag kommer nog vart med den här dagen. Eftersom klockan är 11:45. Men okej. Vi hörs lite senare. Oh. Så. Alltså de här byxorna är så otroligt genomskinliga. De är långt ifrån squatproof. De är väldigt snygga. Nu har jag i alla fall plockat undan. Oj. Sexigt. Plocka undan, check, jag har tränat. Alltså känner inte ni också så här att, för jag blir alltid så att när jag inte går till gymmet, då har inte jag tränat. Alltså jag har liksom, jag har ju tränat hemma nu. Jag är helt slut, mina ben skakar. Men det känns inte som att, jag måste flytta på den här vita skjortan innan jag spiller på den. Men det känns inte som att jag har tränat. Är det bara jag som känner så? Alltså jag matchar
Gud, vilken vibe. Alltså verkligen. Allt, naglar. Allt. Gud vad trevligt. Jag låtsas verkligen att jag hade den här på mig när jag tränade. Men jag tränade i bihåret och så fucking varmt. Jag har fått öppna dörren också. Det är ganska fort att städa undan. Det blir så när jag stoppar in så här hörlurar och bara startar musik. Så får jag mer gjort än om jag har musik i högtalaren, har jag märkt. För då typ tappar jag fokus. Jag måste höra verkligen här. Så det var asnice. Nu dricker jag en liten proteindrink. Den här är inte laktosfri kan jag säga. Så att jag kommer behöva skita sen. Nu har jag bara egentligen sopor, affären och hämta paket. Och sen kan jag ta en nap. Om jag vill. Om jag har så här kraft så ska jag sätta mig och redigera lite grann. Men jag tycker tyvärr att det är jättetråkigt. Att redigera. Som ni kanske har märkt. Det är inte så att det händer grejer i videorna med så här coola effekter och sånt. Utan jag kör liksom iMovie för det är gratis. Och enda jag betalar för det är låtarna som jag har i mina videos. Det är som den till den gränsen jag har gått. Jag hade velat åka till Eko också och köpa fler sådana Barbie reveal color reveal grejer. Men jag tror typ att de är slut på det igen nu. Det var ju ändå i typ söndags vi var där. Och jag tänker inte köpa en för över 300 kronor. Det är helt vansinnigt vad dyrt det är. Alltså jäkla så dyrt var det verkligen inte på min tid. Det har jag säkert redan sagt. Men hur som helst nu då. Jag ska sänka den här. Men okej, imorgon är det fredag. Det är ingenting som händer imorgon. Jag ska inte vara med min kille imorgon. På en fredag. Gud vad konstigt. Han ska typ någon sån andlig konsert. Ja. Jag vet inte vad han sa. En andlig konsert med sin mamma typ. Jättegulligt. På lördag och söndag är det antik- och retromässa. Här i Uppsala. Och jag och mamma tänker gå på det. Och mamma är frisk. På lördag är det även, ska Frida ha Halloween-partaj. Så att vi ska ses några stycken och klä ut oss. Typ dricka lite, spela spel. Jag vet inte, jag tror att jag bara ska ta med mig en flaska eller någonting. Vi har 100 miljoner flaskor av diverse dryck. Så att jag tänker att jag bara tar med mig något sånt. Och sen ska jag klä ut mig såklart. Om ni vill se vad jag har varit tidigare år så kan ni gå in på min TikTok. För där går jag igenom och betygsätter mina outfits. Men den här skjortan ska jag ha. Jag köpte den här på Fridas jobb. På Loppis Poppis. Sen har jag även en wig cap. Jag har såna här men jag vet inte vart de är någonstans. Och denna peruk. Kan ni gissa vem jag ska vara? Jag måste ta fram mina cigaretter också. Nu röker inte jag alltså på daglig basis. Bara om jag är svinfull. Och alltså jag hade typ kunnat börja rökt bara för att den här, det här caset är så fint. Oh my god, alltså ser ni? Det är så himla sexigt. Och min hemmagjorda tändare såklart. Just det, jag ska köpa fler tändare. Jag vill göra egna tändare. Det måste jag skriva på inköpslistan. Tändare. På min inköpslista står det iskaffe, gurka, mango currysås, kyckling, arpro, vanilj, tändare. Kan ni gissa vem jag ska vara? Om inte så lägger jag in en bild här. Jag ska alltså vara Mia från Pulp Fiction. Den ikoniska dansscenen. När de är på det där diner-stället. Så det ska jag vara. Och ska jag bara ha ett par kostymbyxor till. Så hur enkelt som helst. Alltså jag vill inte anstränga mig så mycket för att det blir inte bra när jag anstränger mig. Det blir liksom bra när jag absolut inte anstränger mig. Jag har dock 2 stycken helt oanvända outfits i mitt förråd. Men jag kommer inte in där. Alltså det är mer kaos än vad det någonsin har varit i mitt liv. Jag måste ha nytt toapapper och det ligger där nere. Och jag vet inte hur det ska gå till. Hur ska jag få tag i det toapappret? Jag måste skriva upp det här också. Toapappret. Alltså en del av mig vill typ så här fixa soporna och toapappret först. För att sen kommer jag, när jag kommer hem från affären kommer jag vara jättetrött. Ska jag göra det först? Jag går ifrån schemat lite. Så jag gör det först.
kasta sop. Alltså vågar jag ta med er ner i förrådet? Nej, jag vågar typ inte det. Nej, jag vågar inte det. Ni får inte se. Sorry alltså. Ni kan tänka så här, det ni har sett förr, dubbla det. Utan att överdriva. Dubbla det. Ska jag springa ner i förrådet först? Nej, jag vill ta soporna först. Vi tar soporna först. Så. De kan jag faktiskt visa. Alltså, för det är inte så mycket. Det är faktiskt bara det här. Det är typ ingenting. Det brukar vara så här berg som faller över här. Med sopor. Men nu är det typ absolut ingenting. Skitbra. Och den här är här ute. Har jag berättat det? Nej, jag tror inte det. Den luktar ju kattpiss. Men jag tror den är färdig nu. Oj, nu gick det förbi några grannar. Det var pinsamt. Ja, hörde de allt. Att min katt, den här luktar kattpiss. Och det är inte Luna som har kissat i den här. Utan det är, den här är ju köpt på loppis. En sån här second hand. Den var så jävla söt. Jag ska se om den fortfarande luktar. Japp, det gör det. Den har legat där ute i typ 3 veckor. Den kostade 89 kronor och den är jätteskit inuti. Men just då ska jag ta och rengöra den här med ättika helt enkelt. Men nu babblar jag. Nu stänger vi av. Så, då checkar vi av. Kasta sopor. Toapapper. Då ska jag bara till affären. Hämta paket. Och så ska jag faktiskt till apoteket också, som jag höll på att råka säga. För jag behöver mer antiinflammatorisk tablett. Och jag har toapapper. Aj, jag slog den där mot min tutte. Så. Klar där. Gud, jag ser verkligen fram emot att komma hem. Ta en dusch. Åh, vad skönt. Jag måste ta fram nya rakhyvlar. Eller, ja, alltså rakblad heter det. Alltså jag hade ju, råkade ju ha så här dubbelbeställning på Estrid. Så att jag fick ju hur många rakblad som helst. Så att här är jag. Så att det fucking räcker. Och eftersom jag bara behöver raka så otroligt sällan, eftersom jag har, håller på att lasra bort mitt hår, fortfarande jag. Det är väldigt grov hårväxt tydligen. Så behöver jag, jag behöver raka mig så himla sällan. Nu lägger jag in den där. Så jag är snäll till mig själv och hjälper till. Så. Nej, men det ska verkligen bli skönt att få ta en dusch och sen lägga sig i sängen. Känna att jag har gjort typ allt förutom att dammsuga. Men jag måste ta det lugnt också, det är det. Det är det som är mitt problem. Jag kan inte bara så här ta det lugnt. Utan att bli så här superstressad. Gud vad varmt det är. Hur varmt är det ute egentligen? Jag kommer bara behöva ha typ en väst på mig. Och jag kommer behöva ha svart väst för det funkar, alltså det kan... Jag brukar säga att det kan inte bli för mycket rosa. Det är 13 grader. Men när jag känner ändå när jag har rosa hår. Det är då som jag känner att det kan bli lite så här tacky på något sätt. Så nu tänker jag att jag ska bara ta en svart, min svarta långa väst. Väldigt sköna. Oj, jag måste stänga av tyvärr. Vi hörs. Så, I'm on my way. Det blåser lite, det var ju inte kul. Men nu är det så här mot affären. De har ju inte den jag ska ha här. Jag ska ha vanilj. Men det finns liksom inte. Och här är också... Den här kan inte jag dricka, den är inte laktosfri. Och jag behöver inte laktosfri. Alltså kommer jag behöva åka till en annan affär? Så, hemma. Vad skönt att det inte tog så lång tid. Alltså jag var så nära på att åka till en annan butik. För att köpa de två sista grejerna som jag behövde. Men jag tog mig i kragen och var såhär, nej jag kan inte göra det. Jag har fryskyckling i påsen. Så att jag kan inte hålla på och flänga runt hur mycket som helst. Jag skulle in på...
en butik, en så här market, som är precis bredvid typ ICA där jag handlade. Men alltså det var så otrevlig skylt när jag kom dit. Då stod det så här: så absolut inga väskor och kassar får ta med sig in i butiken. Lämnas i kassan genast. Som att jag tänker lämna ifrån mig väska och kasse, allting, till främmande kar i kassan. Nej, nej, nej. Jag vände på klacken och gick. Och det är fan inte värt det. Jag ville ju verkligen bara kolla om de hade de här två grejerna. Och de hade inte på det andra stället jag hämtade ut mitt andra paket på heller. Så jag gick in på Fedora Market. Jag bara, jag kan ta där. Hittade iskaffet. Jag bara, perfekt. Men inte Alpro sojan. Så jag bara, nej. Då är det inte värt om jag, de bara har en av grejerna som jag ska ha. Så att jag får ta dem en annan dag, en annan butik. Men det jag fick med mig var i alla fall tändare, en svindyr gurka, en milkshake. Alltså den har jag inte sett förut. Jalla milkshake med smak av jordgubb. Alltså den ser så god ut. Den får jag ta någon gång när jag inte har druckit så mycket laktos, för den är laktosfri. Mango curry dressing och fryst kyckling. Så det ska vi äta ikväll, om det går bra. Och så gick jag in på apoteket också, för jag skulle ha Ipren. Och så hon i kassan, alltså vilken jävla queen. Hon var så här, hon bara, du vill inte ha de här. Så tog hon fram från någon hemlig gömma så här: du vill inte ha de här istället, det är exakt samma sak, på de billigare. Jag bara, ja, det vill jag. Så det var de här. Hon bara, jag äter alltid dem. Så jag litar på henne. Ibuprofen ABECE. Vad ska det betyda? Och de var typ så här, alltså 10 kronor billigare. Det var det jag köpte. Men sen så hämtade jag faktiskt ut paket. Och det här är typ det bästa limmet tydligen som man någonsin kan använda. E6000. Alla använder. Amber Scholl använder den här. Och alla vi vet hur fantastiska grejer hon kan skapa med det här limmet. Så nu är jag också ägare av E6000. Multi-surface all weather adhesive. Det här ska alltså vara typ guld. Alltså, jag är så taggad på att använda den här. Men jag hämtade det också ut från ett rosa paket. Det var från bästa Exotic Cancer. Hela vägen från Australien. Alltså det tar alltid så lång tid. Jag är typ sist på bollen jämt. Så varenda fucking månad. Men nu får man inte varje månad längre, utan nu får man ju varannan månad. Men man får liksom 2 månaders. Det här är alltså hennes Patreon. Som jag har varit. Okej. Nej men, hello. Ser man var det står? I'll be nice if you pay me. Nej men den här var så gullig. Vad synd att sommaren är över. De har ju sommar nu i Australien, vet ni. Så att, eller det är ju sommaren är på väg. Men oj vad jag kommer få användning av den här i vår och sommar. Fan vad kul. Ska vi se. Stickers. Det här var lite så holographic. Nice. Påsktavla. Kan man ha den här. Sätta upp på påsken. På julen också. Den lilla printen. Jag vet inte, det kryper i kroppen när jag ser den. Men den är också fin. Och en sån här som man hänger i bilen. Undrar om mamma vill ha den här. Mormor kanske vill ha den i bilen. Hängandes. Eller hennes kar. Luktar gott. Det var det. Det var ganska lite för att vara så här 2 månader. De brukar ju lägga i ganska mycket. Men det här känns som typ så här för 1 månad. Jag har ju slutat prenumerera på henne en gång. Och sen har jag börjat igen. Det här var för juli och augusti.
Jag får det här så fucking sent. Då förstår jag att det var somrigt. Alltså. Så juli och augusti. Och sen ser jag vad jag ska få september och oktober. Och det kommer jag få i typ december. Alltså jag får så jävla sent. Bara för att det skickas från Australien. Så. Okej. Men det gör ingenting. Det gör ingenting. Men den här är jag så otroligt taggad på. Det här är min bästa rosa. Det är det här jag vill mitt hår ska vara. Men gud, vad händer med min röst? Jag kommer aldrig bli frisk. Jo, det gick bra. Gud, jag vill typ ha den här på mig. Typ nu. Min kille vill ju att vi ska spela så här frisbeegolf. Kan man ha den här på sig då? Den här kanske är med tennis. Den var snygg i alla fall. Den hade varit ännu snyggare om det var alltså en hel keps. Då hade jag kunnat haft den nu också. Men okej. Gud, nu är jag så trött nu. Nu borde jag... Jag borde verkligen egentligen... hoppa in i duschen. Duscha av mig och sen lägga mig i sängen. Jag ska inte lägga mig under täcket. Utan jag ska lägga mig med filt ovanpå. För då näpar jag mycket bättre. För lägger jag mig under täcket och känns som att jag ska sova för natten. Och då mår jag så jävla dåligt när jag vaknar. Så att jag ska lägga mig på sängen med en filt. Jag ska också ställa in det här i kyl och frys. Jag får se om jag vloggar sen när jag startar min airfryer.